Ja, hallå? Ja, hej, där är Erik igen. Är det bättre Ja, nu? hejsan. Ja, det verkar lite Jag bättre. vet inte. Ja, okej, men alltså resonemanget runt tortyr tycker jag är otroligt viktigt innan man röstar på detta. Och sen så ytterligare då, vilka krigsoperationer som NATO har genomfört de senaste decennierna anser ni vara framgångar? Ursäkta, en gång till. Vilka NATO-operationer runt om i världen tycker ni har varit framgångar? Sverige har ju haft man kan ju diskutera graden av framgång, men Sverige har ju medverkat till exempel i Afghanistan, där ju ändå, där man ändå har, alltså, jag tycker väl, alltså det är väldigt svårt att säga vad som är en framgång kopplat till det, men det är klart att man har ju ändå åstadkommit, där har ju Sverige skött uppgiften väldigt bra Ja, att Sverige är och duktiga är så. en sak, men är det bra att göra det vi gör så duktigt? Ja, men alltså, jag tycker att när det finns ett FN-mandat som det gör för den operationen, så är det ju viktigt att det görs. Och där tycker jag att Sverige ska vara, där ska ju Sverige vara delaktig. Okej, operationerna i Libyen, var det bra? Även där så var det ju, där har man ju, där lyckades man ju med, delar av det man hade förutsatt sig. Sen så, det som har hänt därefter är ju, tyvärr är ju Libyen ett land med väldigt stora utmaningar just nu. Man Var har det ju det en innan NATO gick icke-fungerande in i stat. Libyen? Var det ett land med stora utmaningar då? Verkligen, mycket, nästan större än idag. Att man hade ju en helt hänsynslös diktatur Okej. på många sätt. Okej. Vet du att de hade gratis sjukvård? Jo visst, men det var ju ett land där man verkligen förtryckte människor. Okej, om man gifte sig så fick man ett räntefritt lån på 50 000 dollar utav staten. Ville Ja, man bli bonde så tycker du? fick man land, utsäde och utrustning för att börja sitt liv som bonde och det fick man gratis. Men å andra sidan så fanns det ingen yttrandefrihet, ingen demokrati, ingenting. Det var ett land där det var väldigt farligt att vara oppositionell, där demokratiska principer inte överhuvudtaget gällde. Och har du sådana höga ambitioner när det gäller tortyr, så ska du nog fundera på hur du ser på demokrati också. Ja, men har det blivit bättre för libyska folket efter att NATO var dit och införde demokrati? Det finns förutsättningar för det. I grund och botten så handlar det om vad man kan lyckas skapa i Libyen. Ja, Men det var, alltså. men innan NATO gick in där så var ju Libyen ett av Afrikas rikaste länder, eller hur? Alltså man har ju mycket olja, men all makt och allting fanns ju hos Gaddafi. Ja, men det sipprade ju ut till folket eftersom de hade till exempel gratis sjukvård. Ja, alltså nu ska vi nog lugna ner oss lite. Hade man inte det då? Vad sa du? Hade man inte gratis sjukvård? Det är möjligt att man hade, men jag menar, jag vet inte om de har några avgifter för sjukvården i Nordkorea heller, om man säger så, men det är fortfarande inte acceptabelt. Men är det upp till oss att införa demokrati i länder långt bort? Även här fanns det ju liksom ett brett samförstånd. Det fanns, alltså, här Ja. handlar det om att skydda befolkningen. Ja, är de skyddade nu då? Är de skyddade nu? Just nu så är det ju en icke-fungerande stat. Ja. Vems fel är Absolut. det? Vems fel är det? Ja, det var väl på sätt och vis en icke-fungerande stat heller. Ja, men det fanns Förut ju i alla också. fall fungerande sjukvård under Gaddafi. Ja, och den gällde alla, menar du? Ja, det menar jag. Ja, det Gaddafi sa bland annat låter att jag han vara skulle se osagt. till att alla libyer hade ett hem att bo i innan han gav ett hem till sin egen far. Men vänta nu, alltså, om vi inte ens kan enas om liksom grundläggande demokratiska principer, så tror jag att det är ganska då tror jag inte vi kommer att komma så långt. Jo, men alltså jag är för grundläggande demokratiska principer i Sverige, men jag struntar faktiskt i vad de har för principer i länder långt bort. Jag tycker inte man åker till andra länder och bombar dem om de inte Men styr sitt land på det sätt vi tycker är bra.
på vilket sätt och vilken anledning bryr du dig då så mycket om tortyr? Jag vill inte samarbeta med länder som håller... Om de vill syssla med tortyr, okej, det tycker jag inte om. Men jag vill ju definitivt inte samarbeta med dem. Om man ska förändra världen så måste man ju någonstans agera i internationella nätverk. Ja, men då får man ju titta om de internationella nätverken har gjort något bra. Och Libyen var väl inte något nej, bra? Nej, man kan faktiskt bidra till att de gör något bra genom att vara med. Okej, okay. Ja, du tror att NATO kommer ändra sin krigshets om bara Sverige kommer med så? Krigshets vet jag inte riktigt om man kan hävda att det är. Aha. Afghanistan, Libyen, Yemen, Syrien. Du tycker inte det är mycket krig runt om i världen för tillfället? Jo. Ja. Ja, men alltså... Afghanistan, det som hände där startades inte av NATO. Ett NATO-land var visserligen inblandat i det. Var det inte USA som åkte dit och invaderade? Jo, men om man tar Irak. Alltså, minns du debatten i NATO som föranledde att USA fick göra det själv? Det var NATO som... NATO satt ju klackarna i backen där. Men sen så hade man George Bush som var president. Ja, men de är ju fortfarande kvar i NATO. USA ska i så fall ut ur NATO om det ska vara något riktigt ställningstagande. Fast, och då kommer man till stora säkerhetspolitiska frågor. Mm. Och där NATO-medlemskapet är liksom grunden ändå för någon form av säkerhetspolitisk situation som är relativt trygg i stora delar av världen. Okej. Okay. Jag får ringa tillbaka lite någon annan gång för att jag har lite ont om tid här. Men jag skulle gärna vilja diskutera detta mycket mer. För jag tycker det är helt vansinnigt att gå med i NATO. Så mycket krig som de har skapat, så mycket elände som de har skapat. Och så ska vi samarbeta med dem. Det är helt sinnessjukt tycker jag. Alltså, Afghanistan under talibanerna. Jag skiter i hur de vill styra sitt land. Man åker inte dit och bombar dem för att de styr på ett sätt som inte vi tycker om. Men under talibanerna så var heroinproduktionen noll. Nu har de under NATO så är det rekordskördar av heroin. Och det är inte speciellt bra för Europa att det är billigt heroin. Nej, fast, okej, men då alltså det är väldigt inkonsekvent måste jag säga. För om vi pratar om, alltså där kan vi snacka om tortyr. Alltså där kan vi snacka om att förtrycka människor. Men har jag snackat om att skriva något avtal med talibanerna? Har jag snackat om att ingå något värdlandsavtal med talibanerna? Nej, men det handlar om en uppfattning om grundläggande mänskliga rättigheter någonstans. Ja, men hur levererar man grundläggande mänskliga rättigheter med bomber? Man gör det bland annat genom att se till så att tjejer får gå i skolan. Ja, men gör man det med B-52-ar? Om människors verkligt grundläggande rättigheter är hotade så är det klart att ibland krävs tvångsmedel. Vi har en polis i Sverige. Liksom. Det är tråkigt att de behöver använda våld. Ibland är det nödvändigt. Alltså, men det här är, jag tror att det är... Du tycker alltså att man kan sprida mänskliga rättigheter med hjälp av bland annat B-52? Det bör spridas allra helst genom internationella avtal, förhandlingar, diplomati, FN. Mm. Men vi har ju sett många gånger, om man tar till exempel kriget på Balkan, att det ibland är nödvändigt att försöka med militära medel få till en fred. Och har du läst Dårarnas korståg av Dian Johnston? Nej. Det rekommenderar jag dig att göra innan du säger att Jugoslavien var ett nödvändigt krig. Jag säger inte att det var nödvändigtvis att det var ett nödvändigt krig från början. Men det höll ju på att gå fullständigt åt skogen. Inte och det var... innan USA gick in och bombade. De som var på marken och höll på med diplomati innan USA startade sin bombkampanj. De sa att det är väldigt synd det här för vi var mycket nära en lösning. Vi kunde ha löst detta utan att gå in med flygstyrkor. Medan många andra hävdar ju precis tvärtom. Ja, men, de som ville ha bomber, ja. De som ville åt Jugoslaviens naturresurser. Ja, men vilka är det? För det är väl de som bor där nu som styr sina egna länder. Nej, det är det inte. Är... Du är ganska naiv om du tror det. De är i stort sett slavar i sina egna länder där. Resurserna har privatiserats.
Ja, men privatisering är väl, det är väl inget konstigt. Jo, om det inte är serber eller kosovoalbaner eller vad det nu är för några folk som bor där nere. Om det inte är de som har fått den privata tillgångarna, så är det konstigt. Om det är Monsanto eller ja, vad det nu är för multinationella företag som har privatiserat tillgångarna, så är det konstigt. Jaså. Ja, då hamnar ju inte resurserna hos det folk som bor där. Men arbetar inte de? Jo, de arbetar som slavar för de här multinationella företagen. Men får de inte lön? Jo, men väldigt dålig lön, eftersom det är en internationell konkurrens på lönemarknaden. Så de får ju inte någon tillgång till de resurser som finns i landet, utan det är ju de stora företagen. Men vad har hänt med tillväxten där? Det var ju en kommunistdiktatur förut, herregud. När statliga politruker styrde och förstörde, liksom. Men du, herregud. Kan inte du läsa Diane Johnstons Dårarnas korståg? Jag har pratat med serber och andra från området. Jag reser en hel del och de ger en annan bild än den du får av DN och Svenska Dagbladet, kan jag tala om för dig. Jo, absolut. Men visst kan jag läsa den. Jag kan inte lova när jag kan göra det. Men... Ja, jag måste tyvärr. Jag tackar så jättemycket för att du har tagit den tid och tagit i alla fall. Men tänk om angående NATO. Men ja. Ja. Ha det bra. Ja, det är samma. Hej. Okay.